Stratíme Grékov dnes. Táto vojna končí prvou sekundou. Nevydržia sa brániť našim mocným hradbám. Troja! Hej, hej, hej! Troja! Hej, hej, hej! Troja! Otázka je zaludná. Sú alebo nie sú chrusti smrteľní? Ak dovolíte, skúsim veštiť trošku po novom. Brnknem na oliv. Dobrý, môžete ma spojiť na 487? Tak na 6, keď nemá čas, no. Det är en glädje att presentera för er äppelknyckar. Ja! Grännen är hack i hälen, påstår att jag känt från en seppelträd. Jag vill ju vänner, måste göra något åt vad det säger. Far han är proletär, jobbar sent men har inte råd med käk. Så klart jag har mina själar, för övrigt är ju grannen miljonär. Jag måste springa nu, för om vännen hinner upp mig får det nog ett tråkigt slut. Men jag kan inte tveka nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Mor hon är missionär och säger att jag missade en himla värld. Prosten lovar besked på söndagsbönen men jag var inte där. Att jag skapar besvär i gränskapet med maten är inte här så. Var är Jesus när vi behöver hjälpen att betala i affären så. Jag kommer som en tjuv om natten till storgodsen och ägorna på landet. Disponenterna sitter på bundsförränder men märker ingenting på den starka grinden. Fyller med rätt att sälja ner på marknaden och slå på värda öre innan pressen ihop på marknaden slipper betala skatten igår. Jag måste springa nu, för om länsman hinner fatt nu får jag sitta inne nu. Men jag kan inte svara nu, men jag kan ringa nästa vecka, då har jag kanske sluppit ut. Skattmåsen jagar mig, jag deklarerar fel på någon liten grej. Tänker ge mig någon ny blankett att fylla in, men det kan inte vara rätt. Direktörerna lever fett och tjänar mer i lön än min hela släkt. Så någonting måste vara snett, jag måste tjäna äpplen för att hålla mig mätt igår. Jag måste springa nu, för om vännen hinner upp mig får det nog ett tråkigt slut. Men jag kan inte tveka nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Jag vill ju göra rätt men läs man jagar mig med batong och häst.
brother, right about now. Thanks, oh brother, check it out now. Thanks, oh brother, right about now. Thanks, oh brother, check it out now. Thanks, oh brother, right about now. Thanks, oh brother, check it out now. Thanks, oh brother, right about now. Thanks, oh brother. Hands on my soul, sisters. Let me hear your flow, sisters. Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister.